I dagens avsnitt ska vi få med oss en VD för ett av Sveriges mest anrika konglomerat. Jag säger varmt välkommen till Jonas Wiström, VD på Ratos. Varmt välkommen hit! Tack så mycket! Eh, ni är ett anrikt bolag som funnits ganska länge. Men för de som inte har koll på Ratos kommer den berömda hisspitchen. Vad är det ni exakt gör just idag? Vi håller fortfarande på med en transformation från det förra Ratos som var ett börsnoterat private equity-bolag. Vi gick via investmentbolag in till en koncern som ska bli mer sammanhållen än vad den är idag. Och i, du nämner lite grann investmentbolag, jag kallar det för Konglomerat och så vidare och det är för att det är en fin gräns däremellan. Men eh, ni investerar i flera andra bolag. Ja, men jag förstår att du säger konglomerat för att det är en väldigt spridd eh, eh, bolagsgrupp, koncern. Och det beror på att det tar tid och transformera från private equity där man investerar i alla branscher till att fokusera på ett par branscher. Och, och den här omvandlingen gick väldigt bra ända tills förra året då ma marknaden egentligen och IPO-marknaden mer eller mindre försvann. Så att den här omställningen till den homogena bolagsgruppen koncernen, den är lite pausad. Men vi har en fantastisk utveckling ändå. Jag har varit, jag är inte jätteny på börsen, men när jag var ny på börsen så pratade man om att Ratos var ett jättefint utdelningsbolag, men som delat ut de fina stenarna och behållt resten. Och det var kanske en hård beskrivning, men kan du köpa den beskrivningen av varifrån ni kommer senaste åren? Ja, jag gillar egentligen inte att kommentera liksom historien när man sitter med facit. Men ja, jag delar det. Man delade ut alldeles för mycket pengar. Man delade ut en tredjedel av Ratos egna kapital och man kan nog säga att man sålde de fina bolagen och behöll de lite mindre bolagen. Och eh, samtidigt så tror jag att många hoppas på att eh, Niratos ska vara en utdelande bolag, och så att utdelningar ska komma. Men eh, hur tänker du som vd? För du var inte vd då, utan nu, eh, du kommer vd efteråt. Vad är det du gör konkret för att ni inte ska hamna i den situationen igen? Jag är glad att ställa den frågan. Jag började faktiskt som ordförande i Ratos eh, och eh, på den tiden hade vi 50 anställda. Vi hade preferensaktier, vi hade väldigt hög skuldsättning och vi hade väldigt dåliga resultat. Eh, när jag tillträdde som vd eh, årsskiftet 2017 18 då hade vi 13 bolag. Två gick bättre än året innan. Jätteskuldsatta, 3,4 i leverage och dåliga resultat. Och där började en resa som innebar helt enkelt att få bättre eh, lönsamhet och få mindre kostnader, få rätt vd och mindre skuldsättning. Och när man tittar tillbaks nu så ser man att om man tittar 18, 19, 20, stopp till alla förvärv, jobba med det vi har. Vi ökade i bita 87 procent per år de tre åren. Vi gick från en skuldsättning på 3,4 till nettokassa. Så det var en fantastisk prestation av ett gäng som var 19 personer, istället om 50. Jag var tvungen att skära ner arbetsstyrkan väldigt mycket i Ratos och ha ett helt annat sätt att jobba på. Eh, det var en fantastisk prestation av vd som många av dem eh, var nya. Det är väldigt viktigt att ha rätt vd i bolaget. Vd i bolagen som ni alltså, i, I dotterbolagen, ja. Ja, precis. Eh, jag brukar ibland säga att det är viktigare att ha rätt VD i dotterbolagen än i Ratos AB, men det är min, mitt och vårt teams viktigaste uppgift att ha rätt VD. Men om vi går vidare på de här 87 procent per år i tre år fått ner skulderna till nettokassa eh, så kom vi in i 2021 och då sa vi nu ska vi börja förvärva och skapa en annan koncern. Eh, vi införde också centralfinansiering finansiering och la investmentbolagstatusen bakom oss. 2021 så förvärvar vi Vestia och Precis Infra, två så att säga plattformar som i sin tur kan köpa bolag. När vi tittar på facit av dem, den utvecklingen och tittar på 2022 s resultat, då hade de ökat vinsten med 35 procent. Och nu är vi i början, ja, en bit in på 2023, men om man tar år 2022 så tittar vi hur mycket har vinsten eller ebita ökat från 2018? Ja, då har de ökat 47 procent per år och i Q1 så ökar vi bitar 28 procent. Och för att nå vårt 3 miljarders mål 2025 då behöver vi öka vinsten 15 procent per år framåt. Så att det har varit en resa som har gått bättre än, än vad jag kunde drömma om faktiskt. Men det blev ett hack i ett samband med just det här fruktansvärda kriget som har också fört med sig inflation och, och, och en död M&ampp, marknad. marknaden. 2022 var eh, tuffare? 2022 var mycket tuffare att sälja bolag. Och för, att, för att vi ska få den här eh, bolagsgruppen, koncernen som fokuserar på infrastruktur och tekniklösningar då behöver vi sälja ett antal bolag och vi behöver köpa ett antal bolag och båda sakerna har varit svåra noter... just nu. Men noter... det kommer. Ja. Jag noterar att du säger ebita väldigt ofta. Mm. Vill bara... så att du säger inte det där, du säger ebita. Ja, vi säger ebita. Varför är det så viktigt för just Ratos? Nej, det är inte... Alltså, ja. aj, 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 att ta med det. Ja, <laughs> ja alltså det är så koncerner eh, brukar redovisa. Det klart, private equity brukar ju tala om ebitda och tänker bara på kassaflöden och kassaflöden är jätteviktiga. Men vi vill visa eh, alla kostnader, inklusive avskrivningar. Och om man då kikar på de här bolagen som ni har så är det ju mm. många olika branscher, mm. men ni delar dem i huvudkategorier. Mm. Är det någon som är lite större vikt för Ratos än den andra? Men jag kan säga en som vi har varit ganska tydliga, vi har varit tydliga med. Det är att Consumer, det är någonting som vi inte ska hålla på med. Och, och, och där finns ju Plantagen och KVD idag. Och där en, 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 enligt den plan vi hade så skulle det vara borta nu, eh, men det tar ett litet tag till. Men, Och plantagen är också, vill jag säga, bara för att inte säga att allt är underbart. Eh, men Plantagen är ett bolag som presterar sämre i q Alla andra bolag gick jättebra. Eh, men ska vi ta lite plantagen då? Mm. För här har vi fått en hel del frågor. Ja, det kan jag tro. <laughs> Så här. Då. Fråga honom varför de inte dumpar plantagen genast. Det är Pelle som frågar även min lillebror, San Mustafa, faktiskt. Ja. Han frågade, fråga honom om plantagen, vad är planen? Ja. Så det är många som vill veta, varför dumpar ni inte dem? Går det inte? Ja, dumpa kan man göra om man är beredd att förstöra många miljarder i kapital. Men, men, men vi, vi, är, vi har en, en väldigt tydlig plan för hur plantagen ska få nya ägare. Och det är egentligen bara ma fönstret tillsammans med att banksektorn. Det viktiga är M&A och ipo fönstret men, men det är också så att bankerna är mindre riskvilliga nu än för några våra, månader sen på grund av SVB i Kalifornien och så vidare. Så att, det är det. Så det. vi kommer att plantagen kommer att få nya ägare, men inte idag. KVD då. Kvarndammen, mm. hur ser läget ut där? Hur... Det utvecklas väl det bolaget. Men som sagt, det är inte fokus framåt. Och det... Hade vi haft en, en, en bra M&A-marknad så hade vi redan haft en ny ägare. Men det, det är en process som, som fortgår. Men det låter som ni inte hittar rätt köpare? Eller köpare som vill betala rätt pris. Finns det någon del att ni kanske har värderat dem för högt själva? Nej, köparen värderar ju det, men det måste ju finnas någon som är intresserad och man kan säga att finansiella köpare har nästan varit helt borta från från marknaden Industriella köpare börjar komma så att vi har gott hopp om att hitta en lösning på det. Och även plantagen. Plantagen kommer förmodligen att ta något längre tid. Men som konsumer är det ni vill gå bort ifrån. Mm. Vad vill ni öka i? Vi vill öka i det som vi har ökat i. Om man tittar på vad vi har förvärvat precis inför ett stort bolag inom infrastruktur och underhåll, NVBS, underhåll och, och infrastruktur. Vi har in, i, investerat i Semcon och i Nitec, tekniklösningar för industrin. Så att där ser man nog vart vi är på väg och det är väldigt <laughs> spännande att se att de bolag vi har förvärvat har inte bara utvecklats väl, utan de har skapat synergier med andra bolag i affärsområdet. Väldigt konkreta synergier och inte synergier där man slår ihop och, sätter på och vi säger uppifrån att nu ska ni göra det här, utan de hittar varandra. Eh, vd och ledningarna hittar varandra och eh, kommer tillsammans med bättre affärserbjudanden. Det är Men jag fantastiskt! Jag älskar när man är konkret. Så om vi tar konkret, vad kan, kan du ta ett exempel på någon synergi? Men ja, eh, jag kan ta en en, synergi, en liten synergi som är att Precis Infra öppnar upp eh, sin verksamhet i Sverige i nvbs lokaler, använder samma administration, spara massa kostnader där. Det är liksom en bilateral överenskommelse mellan NVBS till. och tittar man på intäktssidan så har Nitec och Semcon, jag vill inte nämna kunden eller kunderna där har de tillsammans skapat ett stort erbjudande och har ökat sina affärer genom att deras affärer kompletterar varandra och kan till kunden så ge två, en hel lösning. Så Två av era dotterbolag har liksom gett ett gemensamt helhetserbjudande. Ja. HL ja. om... Display köper restmaterial från Diab. Jag menar, det finns hur många sådana här exempel som helst. Och det, grundar sig i att vi, bolagen är ju syskon. Jag vet inte om du har syskon, jag har syskon eh, och de är man inte beroende av, men de finns ju där på något sätt och vi, vi, vi skapar mötesplatser eh, och det är, ett är någonting som vi kallar BELP Business Executive Leadership Program, som vi gör tillsammans med Handelshögskolan och där två, tre coming men and women från varje bolag som de nominerar. De träffas under ett år fyra gånger och blir bättre affärsmän, affärskvinnor, ledare. Men de jobbar också med projekt som är riktiga i bolagen, i andras bolag, så de lär känna varandra. Och här uppstår mycket saker och vid andra tillfällen också. Visst. Men det här är en koncern jag har drömt om. Jag har varit börs för tre bolag i ganska många år och jag har alltid tänkt så där. Tänk om man kunde decentralisera så mycket så att man blev VD där nere och, och, och samtidigt liksom ha möjlighet att om det går riktigt bra för, för bolaget så kan jag tjäna mer pengar i den vanliga industrin. För en sak har vi behållit från private equity och det är att man kan investera i kapitalbaserade instrument. Man satsar egna pengar in i bolaget och det här tror inte jag gör att någon jobbar hårdare. Men jag tror att det är lättare att rekrytera de allra bästa och Det tror jag vi har lyckats med och det är huvudförklaringen till att det går så himla mycket bättre och går riktigt bra. Men då är jag nyfiken på, när ni ändå förvärvar mm. och på, håller på och rattar om och så vidare. Är det någon speciell geografi ni tittar på? Mm. Är det Nordenfokus, Europafokus, är det globalt fokus? Mm. Nej men vi vill att huvudkontoren ska finnas i Norden och det är framförallt Sverige och Norge där vi har många bolag. Vi har ett bolag i Finland till exempel och vi har två i Danmark. Sen är det internationella bolag som finns över hela världen. Vi har ju flera, tre stycken som har tillverkning i Kina, i USA, i Litauen, i Italien, Tyskland, England. Men att ha ledningen i samma världsdel, i min erfarenhet i alla fall, det är en stor fördel. Det är mycket lättare att sitta i samma tidszon som ledningen till exempel. Men de är ju internationella bolag. Men när man har en person som sitter på... Jag vill bara säga ja. för att när en vd slutar eh, i Sverige, då är chansen stor att någon av oss känner till så mycket människor i Sverige i den branschen. Om en vd slutar i Hongkong, det är inte lika lätt, eller i, i USA. Du har inte nätverket. Det är för övrigt, menar jag som har jobbat <coughs> åtta år i amerikanska bolag, till exempel, att <coughs> Det är svårare att få amerikaner eller kineser att börja jobba i ett svenskt bolag än, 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 än från sitt eget land. Men då undrar jag, i och med att du sitter på Ratos så mm. behöver du ju ha ganska bred kunskap om ganska många saker. Ja. Berätta lite om dig själv. Vad är din bakgrund? Ja. Jag är ingenjör från KTH och hade inga tankar på att bli företagsledare utan jag började på Philips elektronikindustrier och upptäckte att mina tekniska lösningar var inget värt om man inte fick folk med sig. Och i det här fallet var jag en maskinoperatör på ett verkstadsgolv och hans förman och, och metallklubben. Och på <kör> fikabordet satt man och pratade om hur man skulle minska ställtiderna men chefen satt där och lyssnade inte. Och jag var väldigt ung, kanske lite naiv, och tänkte Ja, men om jag vore chef då skulle jag göra som de sa, för det är de som jobbar med det. Och, och där började det lite grann det här. Liksom, ungefär, Du har säkert suttit i din taxi och tyckt att ligger i fel fil. Hade jag suttit i ratten då, då hade vi kommit fram. Va? Så, att, så att där började det väl. Och, så, och sen var jag sju år i Saab-Scania-koncernen och, och redan som 29-åring fick jag faktiskt mitt första VD-jobb för ett litet dotterbolag på 70 anställda. Och sen, sen har jag varit i den befattningen och det, det är för att jag är är överbevisad och övertygad om att allt handlar om människor. Strategier är bra men allt handlar om människor. Operational excellence eller operationell effektivitet är mycket bättre än strategi. Jag har haft så mycket fel om, om vad, vad som ska hända i framtiden. Men om du ligger nära kunden och, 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 och lyssnar på dem så, så är det din bästa chans att förstå vad som händer på marknaden. Snarare oh. än att läsa konsultrapporter. Så inte läsa kanske konsultrapporter men kanske läsa eh, människor. Mm. Vad är det som är viktigt för dig för att hitta rätt personer? Du pratar väldigt mycket om människor. Du är dels mm. Vilka vd du ska ha, eh, vilka man inte mm. ska ha. Vad är det för egenskaper? Jag är väldigt intresserad av människan. Alltså det är jättefint att läsa cv och där skriver man ju allt som är bra och alla har ju Utom du och jag kanske gjort några misstag. Va? Eh, och och, eh, och att, att människan känns trygg. Eh, och för att skapa den tryggheten så tror jag man i ett samtal så måste man nog avslöja lite saker om sig själv också som kanske inte är toppen. Och så, där. så att, så att, så att man, man förstår att människan man talar med talar sanning och känner sig trygg. Uh, och Sen vill man ju naturligtvis uh, diskutera vad han eller hon har gjort och vad som har skapat de här resultaten. Och så. Men, men jag, jag lägger väl det. Jag brukar börja i barndomen liksom, och berätta om min <laughs> egen barn och så. Ja, men det, det är så otroligt viktigt, och ändå blir det fel ibland. Du sa att du var 29 år när du fick uh, ditt första vd. Alltså, jag är uh, 27 ja. jag, jag har ju väldigt ju svårt att tänka mig att vara vd för Även ett bolag på 70 personer är ganska mycket. Eh, hur rattade du det på den tiden? Ja, var det något det, du lärde dig? Då? Det var länge sedan. Eh, jag jobbade ju i det bolaget. så att Jag tror att det hade varit fel att komma in så ung och oerfaren i något nytt bolag. Men jag visste ju, alltid pratat med alla. Liksom, från de som jobbar i godsmottagningen till de som sitter och utvecklar någonting. Och, eh, så jag hade väl en känsla eh, av vad som skulle göras. Men, men än idag dag, på mina ledningsmöten, då vill jag eh, vilket en del kan tycka är för mycket, men jag vill höra allas åsikt. Och, och, eh, en ledningsgrupp är ingen demokrati eh, men för mig är det väldigt viktigt, för att ha bästa möjliga beslutsunderlag att folk vågar säga vad de egentligen tycker att man vågar säga jag håller inte med. För den, Förstår du? Mm. Och, och eh, När jag har mina utvecklingsavtal så går man igenom utvecklingsmöjligheter och vad man är jättebra på. Och då vill jag att de gör på mig också. Och om inte jag har några utvecklingsmöjligheter enligt dem, då vet jag att de ljuger. För att det är väldigt lätt, särskilt om, om det har varit en framgångsrik vd att du har ja-sägare runt omkring dig. Och, och Då skulle det inte gå bra. Eh, det är idéer, och, och, och att ha en heterogen ledningsgrupp. Och då tänker folk kanske på kön och etnisk härkomst och såna här saker. Och det är säkert viktigt, men att folk är olika. Eh, det är inte så dumt att ha någon som säger det går aldrig. och någon som tycker Det är att köra det är bara mycket diskussioner, men sen måste man ju ta beslut. och, och Det gör jag. Men hur är du som person då? Som, om det är någon, som är någon som underpresterar och du har liksom tittat, är du stenhård eller är du liksom, får du en fjärde chans? Liksom? Eller hur? Nej, man får ingen fjärde chans. Och det här är ju verkligen ett, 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 ett viktigt ämne. Men jag har ju haft möjligheten att hela tiden ha välutbildade människor som har jobbat. Jag har inte varit chef för en gruva i Bergslagen, där det inte finns några andra jobb. Jag har tyvärr varit tvungen att säga upp väldigt mycket människor. genom tiderna. Men, men, men det är sällan fel på individen. Det är fel. Den han eller hon är på fel plats och alla har kommit väl ut. Så Även om det alltid är en chock att bli uppsagd för det är det, eh, så brukar det sluta bra, eh, både för företaget och för individen. Eh, så mm. är det. Och så var det ju på Ratos också. Nu är tiden inne för att ta studenten. Examen och allt vad det innebär. Och då behöver man kanske ge bort en present. Men istället för att ge en present i form av skor, kläder eller ett presentkort så kan man ge bort ett sparande till den käre. Och Då får den personen ett startkapital och förhoppningsvis också i framtiden ett sparintresse som kan vara guld värt över tid. Allt du behöver göra är att gå in på nord.se, klicka på Ge bort ett sparande så får du mer info där. Lycka till! Och tillbaka till intervjun. Och då tänker jag att vi går in till industri. Vi har pratat industri en mm. hel del men jag tycker att vi ändå lyfter upp några fler bolag. Mm. Du har ju nämnt några. Finns det, om du skulle vilja ta två av de mest intressanta bolagen i industrin, vilka är det? Eh, jag har ju redan nämnt Semcon och Hightech så att, så att ja, då säger HL-Display eh, som är Europaledande på butiksinredningar, butiksautomation Eh, när jag började på Rato så hade de 3 rörelsemarginal och, och hade eh, ambitiösa tillväxtmål. Men man ska, inte, man ska inte ha tillväxtmål innan man har fått upp lönsamheten. Idag så har de en eh, rörelsemarginal, väl över 10 och, och omsätter över 2 miljarder. Eh, ett fantastiskt välskött bolag där man också är marknadsledande. Och har man lönsamhet, är man marknadsledande. Eh, då är det idealiskt att göra tilläggsförvärv. För de förvärven man köper skapar syn stora synergier och har ofta en lägre lönsamhet än vad HL är och de får samma lönsamhet. Förvärvar ett bolag som har högre lönsamhet än moderbolag, då sjunker den ofta ner. Jag förvärvade eh, kanske 70 bolag i mitt förra jobb som vd för för jag har sett det här jättetydligt. Eh, det andra bolaget är Diab som är ett gammalt fint eh, eh, verkstadsföretag som är fokuserat på kompositlösningar. Eh, de förlorade en massa pengar förra året eh, och det var på grund av att vindkraftsmarknaden, eh, vi talar lite här om sol och så innan vi började, men vindkraftsmarknaden är ju väldigt tuff, vilket är svårt att förstå. Om du tittar på Vestas, Siemens Gamesa, de förlorar pengar de här stora leverantörerna. Och och, och det gjorde Diab också. Men Diab har en annan sida som man haft ända sen starten som är kompositlösningar för, för flygplan, fartyg eh, och, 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 och bilar. Och, och den går fantastiskt bra och står idag för över 70 procent av omsättningen. Så att Diab eh, har lite kvar att göra men, men tror jag kan bli ett riktigt fint bolag igen. Eh, vi fick in eh, en fråga på just DIAB, eh, men du besvarade den. Det var liksom. ja. Ja, men, eh, om man kollar framåtblickande, då, vad finns det för mm. tänkbara triggers för den eh, att eh, ta nästa steg, att bli så fantastisk som du? Eh, nämligen att de kan bli. Ja, nej men eh, man, man, man har ju fortfarande en, en överkapacitet eh, på vind. Eh, men, och, och, och vi behöver göra en del rationaliseringar, någon nedläggning utanför Sverige. Men det är ingenting som kommer att störa siffrorna på det sättet som den stora omstruktureringen vi gjorde förra året. Så att DIAB kommer att gå betydligt bättre i år än vad det gjorde förra året. Och då eh, har vi varit inne lite grann på energi med vindkraft, men eh, energi på ett annat sätt. Aibel? Ja, det var, kommer jag ihåg. När det började bli tufft på Ratos så pratade man om att Ibell-förvärvet var eh, lite av den här surdegen då. Och sen har det väl hänt en hel del ska säga, spela, ja. eh, för bolaget. Ja. Berätta, vad var det som hände med Ibell då och hur mår de nu? Ja, det som hände. Jag var inte med i Ratos då, men jag var faktiskt med kungaparet uppe i Nordnorge 2012-13 där och dåvarande vd sa vi ska projektera hela Barents hav. Vi saknar 11 000 ingenjörer. Strax efter De stora konsultbolagen talade om norsk sockel som ett must win battle. Så att, att, att Ratos köpte Able då, det hade jag också kunnat gjort och det sa jag när det gick som sämst. För alla, apropå strategi och framtidsplaner, sa så kommer det bli. Så blev det inte. Det blev tvärtom. Able fick skära ner sina kostnader väldigt mycket samtidigt börja utveckla löns, lösningar för havsbaserad vind. Idag eh, idag går Aibel... Alltså förra årets resultat var det bästa man någonsin har haft. Man har också starkt skuldsatt, men nu har man i princip nästan inga skulder alls. Eh, hälften av omsättningen, drygt, är havsbaserad vind. Och Om några år så kommer det bara vara det. Det oh, är ett fantastiskt bolag, väldigt fin ledning. Och bara så vi är med vad exakt de gör med den här havsbaserade vad är? Vad är, vad är Able? De bygger, Able bygger stora plattformar som, som, som eh, står ute i Nordsjön och på andra ställen. Och tidigare användes de för att borra olja eller processa olja. Idag används de för stora transformatorstationer där växelströmmen från vindkraftverken konverteras till likström så man kan skicka de stora distanser. Så det är, det är fortfarande stora fantastiska plattformar. Du skulle åka till Haugesund som är ett av deras varv, ett annat finns i Thailand och titta på de här 100 000 tons De här processplattformarna var ju 150 meter höga och som ute i havet, är fantastiskt. Men jag kommer ihåg att när folk kritiserade så pratade man ju om att de var inne just i men, oljeplattformar. Och ja. Det var ju liksom, olja är passé, det är ingen framtidsbransch. Och är. Men då var det en viktig punkt att de skulle vara en viktig spelare i den nya energi Ja det tror jag. Det här var ju före, det är ingenting jag kan ta åt mig äran av så att säga, utan det, det var ju före min tid, men det, det tror jag. Ähm, sen var ju den stora krisen att oljepriserna gick ner och, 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 och det blev mindre och mindre prospektering. Så att, äh, men, äh, men nej, väl de kommer att ha en bra framtid. Och hur gick de under corona när det var så tufft för energin? Ja, de lyckades ju då också trots att jag nämnde att de har ett stort varv i, i, i Thailand och de har utveckling i Singapore. I Thailand var det 7 procents vaccineringsgrad. Men för väldigt små förseningar trots allt. Det är ett, det är ett fantastiskt bolag. Och när man kikar på att de är globala men mycket är baserat här i Norden som du har nämnt mm. så vidare. Finns det någon fördel av en starkare dollar att en hel del kanske produceras här i Europa eller andra länder där det är billigare och säljs i en stark dollar? Eh, inget som påverkar vår koncern inklusive Able faktiskt eh, Så att... Eh... Vi har snarare valutaförluster än valutavinster om man tittar i de senaste rapporten och så. Så att nej, där... Det är ingen valuta nej, som har varit positiva. Nej, nej, nej. Och om man tar och kollar vad framtiden kommer att vara för till exempel ett Able. Mm. Ser ni framför er att ni säljer av det eller kommer ni behålla det? Ja, vi, till och, vi gick till och med ut med att vi skulle börsnotera Aibel. Men som sagt, IPO-marknaden stängde ju och låste portarna. Så att, vi har gått ut med att det, nu gör vi inte det och så får vi se vad framtiden har i sitt sköte. Men enkelt. ambitionen om ni skulle göra en IPO, mm. är det att ni gör en exit då? Eller är det att ni gör ett... Nej, vi skulle ä... nog ligga kvar. Eh, eh, jag skulle gärna äga hela det här bolaget men, men det blir en sån stor pjäs i, i detta så att vi, vi skulle troligen ligga kvar ungefär där vi ligger idag. För inte jättelänge sedan så hade vi Nordnet Live och då bjöd du med mig några investmentbolag. Och ett av dem är Bure. Och De har ju haft till exempel Micronic och Vitrolife som fått svälla upp till en enorm del av substansvärdet. Ja. Men då har de valt att så länge vi tror på dem så behåller vi dem. Ja. Kan inte du se något värde då att kanske göra Om det finns något bolag som börjar svälla upp i er portfölj, känner du att du behöver Jo då. Jo då. Nej, nej nej, men vi vill egentligen ha hellre färre bolag än fler bolag. Nu är vi en koncern med central finansiering och så, så att det är inte är ett investmentbolag. Men... Nej, men det har vi inga problem med. Men Eibel är tätt sammanflätat med norska staten och näringslivet. Och det tror inte jag att vi ska vara stor ägare i fast det är ett väldigt fint bolag. Och, eh, om man tittar på kassaflödet för er... Då. Ja. Kommer man se att ni prioriterar framöver utdelning att dela ut eller har ni idéer på vad ni ska göra med pengarna istället i bolaget? Ja, nej men vi har, vi, efter de här högutdelningsåren som, som ju gjorde att en stor del av det egna kapitalet försvann, så satte vi en ny utdelningspolicy och det är att vi delar ut 30 till 50 procent av resultatet längst ner efter skatt som, som går till, till ägarna. Eh, och Den utdelningspolicyn har vi hållit. Eh, vi har inte delat ut 50 procent, eh, men vi har delat, legat där mellan 30 och 50. Därför att Vår tro är ändå att vi kan förvalta pengarna bättre än de andra. Annars skulle vi inte hålla på. Sen, sen, sen ska ju vd inte prata om aktiekursen. Men jag, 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 jag ska inte göra, men Jag kan ju konstatera att Ratos-aktien i förhållande till index och i, inte minst i förhållande till de analytiker och alla analytiker som följer oss nu så tycker de att vi är värd 50-60 procent mer än kursen. Och jag tror att det här har att göra bara med en enda sak. Det är att det tar otroligt lång tid att liksom vända bilden av ett företag. Och tyvärr finns det ju några bolag till på börsen en Ratos. Ratos som jag tror hade den sämsta kursutvecklingen av alla large cap bolag mellan 2010 och 2018. Gick från 126 kronor ner till 30 medans börsen steg. Så det är klart att bilden av Ratos är tilltufsad och det var också det som gjorde att jag tackade ja till den här förfrågan. Det var likadant med ångpanneföreningen när jag började där och, och, och där lyckades vi öka värdet med 25 gånger. Så att, men det tar och det tog tid där också att ändra bilden av Ratos. Jag tänker om ni sa att det var lite tuffare att sälja någonting i, sen i förra året. Ja. Ni är på säljsidan på... ...och börsnotera. Ja, precis, och så. Men vänd på det. Att förvärva borde väl vara rätt attraktivt just nu när det är lägre värderingar? Absolut, absolut. Och, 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 men... Vi, vi har idag en skuldsättning på lite drygt två. Den är ganska mitt i, i det spann vi har. Men jag tycker också att man ska vara... Jag har gjort jättebra efterfrågan så här långt i industrin. Men jag tycker att i såna här tider ska man inte dra på sig för mycket skulder heller. Så att vi skulle nog gärna se att någon försäljning blev genomförd här. Men det är klart att radarn är ju på och vi pratar ju med många. och så där. Men, men vi är också måna om vår skuldsättning. Men Ska vi prata lite om skuldsättning? För Det är mm. flera tittare som har önskat, inte specifikt i det här avsnittet men generellt, mm. i och med att räntan ändå har kommit upp. Och så. Mm. Eh, hur ser er skuldprofil ut? Eh, hur mycket rörliga räntor och hur mycket har ni fast i er skuldsättning? Nej, men eh, vi har ju nu... Skulle, alltså, vi, vi har bara bankskulder till att börja med, så att vi har inga obligationslån eller såna här saker. Och vi har en ränta som följer index och som följer skuldsättningsgrad, kan man säga. så att vad var frågan egentligen? Ja, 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 ja. Eh, hur eh, ligger ni till? det? Så det rör? Ja, då, då säger jag. Vi att vi, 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 vi kan ha en skuld upp till leverage på 3,5 men vi säger att vi ska ligga mellan 1,5 och 2,5. I förra rapporten så låg vi väl på 2,2. Och, och, eh, eh, jag, jag, jag tycker inte att vi ska vara högre i dessa tider. Vi har fortfarande ett fruktansvärt krig och vi har sett tecken på att inflationen ska gå ner men det är för tidigt, att, åtminstone för mig, att säga att det blir inga fler räntehöjningar och nu har vi nått peaken. Liksom. Så att vi är lite försiktiga där. Men om ni ligger på 2,2 och mm. ni sa, du sa att ambitionen lite grann är att du vill ligga runt 1,52. Eller ja, 1,5 till 2,5. 2 vill vi ligga på normalt. Och, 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 och nu ligger vi lite över två och då tycker jag det är fel signal att dra på ett större förvärv. Men det låter som du kommer prioritera. Men vi kommer, du kommer säkert att se eh, några mindre såna här tilläggsförvärv och så. Men för att göra den här transformationen, alltså att sälja av ett bolag där vi inte ska vara, köpa ett bolag där vi ska vara. Eh, där, där, där vill vi nog avvakta någon försäljning till innan det blir något större. Och eh, ni är inte så sugna på att göra någon förvärv utanför kassan med att sälja lite Ratosaktier och förvärv och så? Nej, nej, alltså Ratosaktien är väldigt lågt värderad. Den är otroligt lågt värderad, så att det, det känns inte som någon bra valuta. Så det är, det är ingenting som är intressant? Nej. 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 Och, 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 och rent generellt så blir det ju bättre avkastning liksom på lånat kapital. Men, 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 men jag har använt tidigare ibland äh, äh, att betala en del med aktier för att skapa ett gemensamt incitament och sådana grejer. men, men, men ur, Ur PNL-perspektiv och så så, så, så är det ingen bra idé. Jag tycker vi fortsätter med titta fråga. Vi fick en tittarfråga om ni har några planer på att köpa tillbaka era egna aktier? Och det har du har ändå nämnt att du tycker att er värdering är för låg. Hur ser ja. På det? ja, ja, det där är helt och hållet en styrelse och ägarfråga så att den passar jag på. Den passar du på. Okej, okay. och om vi blickar framåt, säg Fem år? Mm. Du pratar om att du ska vända en story och du är någonstans mitt i att du tar tid att vända en story. Ja, mm. lite, var... lite, lite längre hoppas jag har kommit och bara, bara marknaden börjar öppna upp igen. All right. mm. eh, men om fem år, var befinner ni er då? Ja, om fem år så har vi ju en, en koncern som är väldigt enhetlig. Vi har två stora områden, ett inom infrastruktur och tjänster inom infrastruktur och en i tekniklösningar. och Det är båda marknader som eh, kommer att växa, eh, har växt. Men med den här gröna omställningen så kommer vi se ännu mer tillväxt i de här områdena. Eh, det är också så att vi gillar bolag som har bra avkastning på sysselsatt kapital. Eh, så att, och vi har stor kunskap eh, i de här områdena och det är ju väldigt viktigt. Eh. Och när du sa grön omställning, var det något specifikt du tänkte på? Ja men alltså Grön omställning handlar ju eh, om egentligen allt. Inte bara, liksom, vi talade solceller och liksom, energisidan, utan fastighetssidan. Eh, järnvägar, vägar, laddningsplatser, eh, sjukhus. Uh, i ett samhälle som blir mer och mer urbaniserat. Det är en framtidsmarknad. Du nämnde fastigheter och jag kan inte låta bli att uh, fråga om den. För ni gjorde ju en uh, jättestor vinst på en fastighet som uh, ja. regeringen köpte upp, som ni ägde. Ja, jag tror fortfarande den har Sverige-rekord. Berätta, <laughs> vad var det som hände? Nej, vi satt ju i Adelsvärdska palatset uh, och jag tror att Ratos flyttade dit 1938. Och med de här eh, nya säkerhetsläget som framförallt accentuerades av Breivik i Norge när han sprängde i regeringskvarteren så har ju säkerhetstrycket ökat otroligt runt Rosenbad och, och, och regeringskanslierna. Så, eh, det var väldigt... Vi var den enda lilla privata... Så liten var den typ ...fastigheten där, vägg i vägg med Sagerska palatset där statsministern bor. Så att en städerska hos oss, eller städare, kunde lägga en bomb där och så vidare. Det, blev, det blev, blev jobbigare och jobbigare att vara där. Dessutom var ju det här ett kontor som herbergerade 55 anställda eller så och jag tyckte att det räckte nog med att vi var 19 stycken. Så... så och dessutom så har ju de här regeringskvarteren blivit, nu är jag lite subjektiv, men det har liksom blivit färre affärer, färre restauranger och så vidare. Så det var ju många anställda som tyckte att man jobbade lite off, även om jag tyckte vi satt ganska centralt i stan. Men nu sitter vi på Sturegatan 10 och det är klart att det finns mycket lättare att fixa en lunch där. Men det är, måste väl underrättat en hel del eftersom allt verkar tajmats perfekt och det var väl en jätteinjektion i kassan? Ja, absolut. Och jag vill bara säga att när jag sitter här och, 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 och säger hur fantastisk resultatutveckling vi har, då, då är ju inte liksom den rea vinsten med eller något sånt där till den bara så att jag säger utan det är operationellt som vi bitar. Ja, nej, men det var, det var en jättebra affär och, och vi trivs väldigt bra på vårt nya kontor. Ja! Och med de orden så har vi betat igenom Ratos till stor del, tycker jag. Stort tack Jonas! Och med de orden säger vi tack för denna gång. Nästa vecka är vi såklart tillbaka i Sparpodden. Ni som ställer tittarfrågor, jättebra! Ni som vill ställa tittarfrågor till kommande gäster, följ mig i Nordnet-ara där på Twitter. Kan ni ställa frågor? Och med de orden säger vi hej då! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!